Hej och välkomna till avsnitt 4 i denna filmserie. Idag ska vi gå igenom övningar där fokus kommer ligga på pausövningar och stretch som är särskilt bra vid stillasittande datorarbete. Olika fördelar med mikropauser. 1. Vi minskar spänning i nacke, axlar och rygg. 2. Det bidrar till en ökad energi och ger ökad fokus. 3. Vi förhindrar huvudvärk. Och 4. Vi blir mer kreativa och vi blir mer produktiva i vårt arbete. Alla övningar som vi kommer gå igenom nu kan man lika gärna göra ståendes så som sittandes vid din arbetsplats. Vi börjar med stretchövning nummer 1 där fokus kommer ligga på händer och fingrar. Så första övningen går till så att vi ska spreta med fingrarna i 5 sekunder. Här får vi ökad blodcirkulation och så klämmer vi ihop i 5 sekunder, tummarna neråt. Och detta ökar rörelser i leder, i musklerna och i händerna. Så spreta ut så mycket du kan och kläm ihop. Övning nummer 2, handledsrullning. Det går till så att vi vrider handlederna åt höger sida 5 gånger och åt vänster sida 5 gånger. Detta är en övning som är bra att göra när man jobbar mycket vid datorn eller skriver mycket. Det minskar stelheten i handlederna och det ökar rörligheten. Vi går in på övning nummer 3 för handleder och detta är musarmstretch. Så det går till på det sättet att vi tar ut våran vänsterarm, roterar den, tar över med höger hand, knyter ihop, trycker ner vänster handled mot dig själv. Och här kommer du känna av att det sträcker i vänstra handleden. Här håller du i 30 sekunder. Och musarm är en belastningsskada som uppstår när man gör upprepande rörelser. Och det är en överbelastning då i leder och musklerna. Nu ska vi köra övningar för att förhindra musarm och vi kommer stretcha ovansidan och undersidan utav armen. Så vi kan börja med att stretcha undersidan och här kommer man känna av handled och undersidan. Så vi börjar med att ta ut vänster arm och ha handflatan uppåt. Och så tar vi vänster hand och trycker ner. Och så trycker vi mot bröstet och här kommer vi känna i underarmen och i handleden. Och ta emot med tummen på andra sidan. Och för att stretcha översidan gör vi så här. Alternativ övning för att stretcha underarmen är att vi placerar händerna, fingrarna mot låren och sen så lutar vi oss framåt. Nu går vi över till nästa del som är axlar. Där fokus kommer ligga då på axlar för att minska spänningar och förhindra belastningsskador. Så det vi ska göra är att vi ska trycka upp våra axlar mot taket. Hakan ska vi ha neråt mot bröstet och vi ska hålla i 4 sekunder. Så vi börjar med att dra upp axlarna mot öronen. Hakan ska vi böja ner mot bröstet. Och när vi drar upp axlarna så andas vi in. Och sen så andas vi ut. Vi går in på andra axelövningen. Och här ska vi jobba med att rotera axlarna. Så rörlighet i axelleden. Så vi kör 5 gånger framåt. Och 5 gånger bakåt. Går vi in på nästa stretchövning. Går till så att vi knyter ihop våra fingrar med varandra. För över armarna upp över huvudet. Och så sträcker vi upp med skulderbladen och med axlarna. Och blir så långa som möjligt. Och här andas vi in. Sträck på dig så mycket du kan. Och andas ut, slappna av.
Och sen så trycker du uppåt med handflatorna mot taket igen. Bli så lång som möjligt. Och så slappna av. Då går vi in på nästa stretchövning och här kommer vi ha fokus nacke. Så vi kommer börja med första övningen där vi vrider vår nacke åt sidan och tar i med hjälp av handen. Och i detta läget så kommer vi trycka ner huvudet i 5 sekunder. Och så kommer vi byta sida. Glöm inte att andas. Och så går vi ner. Och sen upp. Nästa övning för att minska spänningen i nacken är nackrullningar. Så det vi kommer göra är att rulla nacken 3 gånger och åt vardera håll. Så vi börjar åt vänster håll. Sakta men säkert rullar vi våra nacke. Och glöm inte att andas. Nästa stretchövning är fokus bröstmuskulatur. Bröstmuskulatur är viktigt att stretcha på grund av att vi har en tendens när vi sitter ner och jobbar att vi sjunker ihop och blir framåtlutade och vi tappar vår fina hållning. Så med hjälp av att stretcha bröstmuskulaturen så får vi en fin, god hållning och vi får tillbaka våra axlar. Så vi går in på övningen och det vi ska göra här är att vi sätter oss ner på våran stol. Fötterna nere mot golvet. Vi tar vänster hand mot höger lår. Och så tar vi tillbaks höger armen mot kontorstolen. Och sträcker här på oss här. Och här kommer vi känna att det sträcker framsidan. Och beroende på hur rörlig du är i din bröstrygg så kommer det se annorlunda ut på hur du sitter. Så tar vi andra sidan. Då tar vi höger hand mot vänster lår. Vi får tillbaks våran vänstra hand mot kontorstolen. Och så trycker vi från här, vi lutar oss framåt. Och vi håller här i 30 sekunder. Så kommer vi känna av att det stretchar i hela främre bröstmuskulaturen. Och så håller vi efter 30 sekunder. Slappnar av. Och detta kan vi upprepa 3 gånger. Vi går in på andra övningen för bröstmuskulaturen och bröstryggen. Och det gör vi på det sättet att vi tar fram våra händer och sträcker på oss framåt så långt vi kan. Därefter tar vi baks med händerna, tummarna pekar utåt. Och så andas vi in samtidigt som vi öppnar upp våran bröstrygg och andas in. Här håller vi andan lite och andas ut. Så upprepar vi det igen. Långt med armarna framåt, sträck på dig. Ta tillbaks armarna. Bak med händerna. Andas in. Tryck ner med tummarna, upp med bröstet. Du får en stolt hållning här och så andas du ut. Som ni ser här så har jag höjt skrivbordet för att stretcha ryggen. Så det kommer gå till så här att placera händerna på skrivbordet. Gå några steg utåt. Och här så fäller jag fram höften och sjunker ner och stretchar ryggen. Så vi kommer jobba med lätt böjda knän. Och så trycker vi ner våran tyngd och händerna är ovanför skrivbordet. Och här kan vi stå i 30 sekunder. Vila lite, skaka av. Och så går vi tillbaka till startposition. Händerna på skrivbordet, lätt böjda knän. Och så trycker vi ner oss. Alternativ övning om ni inte har tid att höja skrivbordet är att knyta ihop händerna. Ta dem över huvudet.
och fälla framåt och stå här i 30 sekunder. Och så varierar vi med att stretcha sidorna. Och så kan vi gunga lite här. Och så byter vi sida. Sista övningen vi kommer köra är sätesstretch. Så vi kommer stretcha våra sätesmuskler. Så det vi gör är att vi sätter oss på stolen. Tar upp höger ben på vänster lår. Sätter oss lite utåt mot stolkanten. Och så trycker vi ner knät mot golvet. Och håller vi här i 30 sekunder. Och då kommer vi känna av att det sträcker här. Och när du gjort det i 30 sekunder så byter vi ben. Vi sitter ju ner mycket om dagarna. Så det är jättebra att få blodcirkulation och stretching och rörelse även i våra ben. Så, det var alla stretchövningar jag hade för denna gången. Så se till nu att ta dina mikropauser och gör dessa övningar. För det kommer motverka alla de besvär som kan uppstå vid ett stillasittande arbete. Om ni har några frågor eller funderingar så är det bara att kontakta mig. Annars får jag tacka för mig och för denna gången, och så ses vi i nästa avsnitt.